Bra hänge, Simon. Som man och i jackan också kanske. Ja, så småningom. Som man lär sig. Ja, det är fan. Det är bara fint. Man kör ju så med brandmannen. Ja, just det. Det är sant. Polackarna gör så, vet jag. Vi måste ju vara lika. Vi måste ju vara värre än dem. Nej, vi måste vara bättre än dem. Och värre. Fan, det var helt rätt tänkt, Mattias. Det hade varit skitsnygg och perfekt timat. Utnyttja ditt svärdstyngd och försök plocka binden på honom. Det är så trött. Jag menar, det är firat nu. Mycket bra, Simon. Lite mer, se lite svärdshow, Simon. Va? Se lite svärdshow. Mattias.